Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Harley är också assistent idag, han vill inte lämna mitt knä. Och idag ska vi öppna ytterligare en adventskalender. Och det är den här, jag har redan tagit av sliven för att jag har lite problem med min handled. Så jag är lite segare än vad jag brukar vara. Så jag kunde inte få av den på ett snyggt sätt på film, tänkte jag. Det här är i alla fall Dermosils Christmas Calendar. Och Dermosil är ett finskt familjeföretag som har extremt mycket produkter. Över 400 tyckte jag att jag läste på hemsidan. Så jag är löjligt taggad på att öppna den här. Så här ser den ut och den där, jag ska inte bära med den handen. Så här ser den ut, den kommer typ som i en trälåda. Och sen är det såna här små luckor då, som har lite små kartonger. Och den här sliven satt ju då här över. Dermosil är som sagt ett finskt märke, men det går absolut att beställa till Sverige. Allt står på svenska och sådär på hemsidan. Och det finns också Klarna, såg jag, om man vill beställa på ett litet säkert sätt. Så här är den i alla fall. Den kostar strax över 500 kronor. Och jag är löjligt taggad på att få öppna den här. Vad är du, Harley? Vad säger du? Jag måste bara hoppa upp lite. Men jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Ska jag dra fram din lilla pall, mitt hjärta? Så kan du få stå där. Det är lite svårt då, när jag har så ont i min högra handled. Så är jag lite, alltså, jag är lite svårt att föra mig. Men så här ser den alltså ut. Jättefin. Jag gillar verkligen när det kommer små luckor. Så vi kör igång. Förresten, innan vi kör igång, jag tävlar ut en himla massa kalendrar på kanalen. Två stycken stora bodyshop-kalendrar, en liten bodyshop-kalender just nu. Allt innehåller bioterm, jag tävlar ut en vegansk från Revolution. Och det kommer kanske någon mer, till och med i min lilla wrap-up-video, när jag har öppnat klart alla kalendrar som jag har planerat att öppna i år. Jag har öppnat över 30 kalendrar på min kanal, men nu tycker jag att vi kör igång. Här är lucka nummer ett, ser jag direkt. Ajajaj, du ska inte bära med den handen. Det där kommer jag, ni kommer höra mig. Aja, hela den här. Jag har min lilla trusty pincett här som vanligt. Och jag tar upp lucka nummer ett. Och vi ska se vad det är här i. Här i är det en facial peeling ifrån Dermosil. Och det är en ansiktspeeling alltså. I en liten sån här engångsgrej. Kul, jag gillar verkligen peelings överlag. Det här är en engångsgrej liksom, för den kommer ju, man får riva av och så. Det här blir nog mycket såna här storlekar tror jag, så att om man inte vill testa mycket från märket så kanske det inte är en ultimat kalender. Men jag tycker absolut att det är kul, så den där ska jag absolut testa. Vad ska jag lägga alla kartongerna? Jag lägger den bredvid min assistent, som har hoppat ner såg jag. Sedan är det lucka nummer två, det är en något längre lucka. Ska vi se. Jag kan inte göra någonting med höger nästan. I lucka nummer två, allting luktar helt fantastiskt bara förresten, kalendern luktar helt fantastiskt runt sig. Det här är, deras Nature Shampoo. Spännande. Åh jäklar så gott den luktade. Wow, schysst shampoo, jag visste inte att de hade hårvårdsprodukter också. Lucka nummer tre. Aj. Gud vad ni kommer att höra mig oja i den här videon. I lucka nummer tre så är det från deras, det är en eye pencil i en metallisk rödguldig färg. Ser helt fantastisk ut i färgen. Ska jag swatcha? Ja, jag får väl det. Okej, så det är en metallisk röd färg. Kolla vad fin. Jättefin. I'm gonna keep that. Då får vi se, det var alltså lucka nummer tre. Nu är det dags för lucka nummer fyra. Och där, öppna ingenting. Det är liksom själva nypandet som är jobbigt om ni undrar varför jag suckar och stönar på vissa saker. Allting som krävs lite kraft och själva nypandet är jobbigt, men själva liksom, jag kan använda den om ni förstår. I den här så är det Holly Jolly Christmas Tree Mini Towel. Det här är alltså en mini handduk. Lägg handduken i varmt vatten så den vecklas ut. Aldrig sett någon gång. Har ni sett det här någon gång? Tyckte den luktade gott, men det var nog kalender överlag. 100% cotton. Spännande! Den måste jag slita upp sen. Jag kanske kan använda den när jag sliter av med sminket sen. Sedan är det lucka nummer 5 eller? 5 ja, det kan nog vara. Och i lucka nummer 5 så är det foot cream. Det här är alltså Sarmadid foot cream. Oparfumerad. Jag gillar ju verkligen att smörja mig och fötterna är det som får minst kärlek på min kropp när det kommer till smörjning och peeling och allt vad det är. Så det här är alltså karamidid, karbamid fotkräm. Det går bra nu. Spännande, schysst storleken då.
Än så länge så tycker jag att den absolut passar. Det här är en ganska billig kalender, så jag förväntar mig inte en hel kalender med full size direkt, kan man ju säga. Det var nummer 5, vad vi överens om, va? Ska vi se här, lucka nummer 6. Nej, finns ingen. 7 där uppe. Det kommer jag hunnit glömma tills vi kommer dit. Men var det där? 1, 2, 3, 4, 5. Gud, det säger ingenting. Jag har nog kanske... Är det här nummer 6? Eller är det här nummer 6? Förstår ni? Jag tar en utav dem. Det får vara nummer 6 det här. Den fyrkantiga. Det här är... Intensive Hydrating Mask. Också i en sån här engångsdos. Eller skar återfuktande masker. Hoppas verkligen jag tycker om den här. Jag letar alltid efter nya bra återfuktande masker. So exciting! Lucka nummer 7. Det är alltid kul med mindre företagskalender, tycker jag. Det här är en lip liner från Dermosil. Och det är en ljus, lite lik den färgen jag har på läpparna nu. Ljust mauve typ. Spännande. Vad sa vi nu då? Nu har jag redan glömt bort. Men 7 måste det där varit. Och då är det här 8. Aj, aj. En tvål kanske. Det här är en tvål, ja. Det är den här som luktar i kalendern. Åh, fy satan, vad gott det luktar. Åh. Jätte, jättehärligt. Ett rosa hjärta. Supersöt. Den kommer jag absolut att använda. 9. I lucka nummer 9 så är det... Harmonizing Facial Cleanser, en fuktbalanserande rengöringskräm som inte luktar någonting, också kanske oparfumerad. Fukta huden med ljummet vatten, massera in och skölj. Den här tror jag kan vara någonting. Älskar rengöringar, älskar att testa rengöringar, men det är sällan jag verkligen, verkligen tycker om en rengöring. Så det är ju verkligen troligt att jag kommer tycka om den eftersom det står att den är fuktbalanserande. We got to try that. Nu har jag glömt bort vad vi var på för lucka igen. Att jag aldrig lär mig. Var det där nummer 9 eller? Det kan det nog ha varit. Nummer 10 tar vi då. Nu ska vi se. I lucka nummer 10 så är det en... påse. Ge huden en gåva. Det är alltså en presentpåse. Det var lite tråkigt. Alltså... nej, det tycker inte jag. Det hör inte hemma i kalendrarna oavsett prisklass. Det har jag pratat om innan. I många av mina andra kalendrar. Nummer 11. Där har vi en hårmask med arganolja. Gud, vad tråkigt att jag tvättar håret idag. Det är därför det ser lite risigt ut, för jag har inte gjort någonting mer. Jag har bara låtit det självtorka. För att jag skulle verkligen ha behövt en hårinpackning liksom. Den får jag absolut testa nästa gång jag duschar. Var det där 11 eller 10? 11 va? 12 tar vi då. De är lite svåra att se på. I den så är det en scrunchie. Den tar vi. Åh, vad ont gjorde. Jag gör det på vänsterhanden. Nu ska vi se. Älskar scrunchies. Jag vet att inte alla skulle uppskatta att få det i kalendern. Men jag älskar scrunchies. All of them. Får jag dricka lite vatten? Det får jag. Jag är törstig. Nu ska vi se. Vad var det sen? Gud, då är det 12 eller? 11, 12, 13 blir det här då. Lucka nummer 13. Där är det en Saluna Spa och Sauna. Alltså serien då liksom. En bastutvål. Det här är så typiskt finskar. Finnar. Vad säger man finskar? Finnar? Åh jävlar vad gott det luktar. Okej, men då undrar jag, vad är det som gör, den heter Sauna Glow Soap. Är det någonting speciellt för att man bastar? Eller är det en tvål som man bara ska använda som när man sparar i bastun, förstår ni? Oavsett så kommer jag använda den, för den luktar ju som en dröm. Älskar för övrigt de här förpackningarna allihopa. Hur bra, älskar när det är lätt öppnade liksom förpackningar, det är bra, alltså älskar verkligen det får de ett stort, stort plus för. 14, den har vi här. Och i nummer 14 så är det en snowman, en sån här liten mini-taul igen. Behövde vi två?
Hade ni inte 400 produkter i ert sortiment, behöver vi då 2 handdukar? Men alltså det låter ju ändå smidigt, jag måste ju ta upp en sån här, ska vi bara göra det eller? Ska vi bara, jag kommer ju ändå göra det efter den här videon, vi gör väl det. Jag öppnar en och så får vi se hur den känns. Okej. Man skulle lägga den i vatten i och för sig. Det händer ju liksom ingenting. Nu. Okej, jag får göra det efteråt. Kika på min Instagram story. Så får ni se hur den ser ut. Nu ska vi se. Jag kommer inte ihåg vad det där var nu då. Som vanligt. 14 kan det ha varit va? Då kör vi nummer 15. Ska vi se vad det är i den. I nummer 15 så är det en sop. Oh my lord. Åh, gud vad gott den här luktar. Jättefräscht. I love it. Älskar tvålar. Älskar, älskar tvålar som luktar gott också. Där har ni mig, vet ni. Nummer 16. Aj, aj, aj. Där har jag en facial mask. En Hyal 5. En ansiktsmask igen i en förpackningsgrej. Spännande. Det är svårt att säga någonting mer eftersom jag inte... Alltså det står ju ingenting på dem vad de gör eller så, förutom den där som heter Hydrating Mask då, som jag bara kan gissa vad den gör. Nummer 17. Så det får jag väl återkomma till. Ni får hålla koll på mina Instagram-videor, jag kommer säkert använda några där. Det här är lucka nummer 17 och i den så finns det body wash. Och det här är, de här är ekocertifierade, undrar om alla är det. Oh lord. Sweet Jesus. Nu råkade jag sluta ut lite. Den här ska jag lägga i duschen till imorgon bitti. För gud vad den här luktade gott. De här är ju perfekta storlekar att ha med sig när man ska var som helst. Så jävla fint. Love it. Vad sa jag att det där var nu då? Det är ju ingen ordning på mig. Det här måste, nu måste det vara dags för nummer 18. Och i nummer 18 så är det en brow pencil i en brun färg. Ser ut som de andra fast den är brun. Det ser ut som att den här skulle kunna vara lite för varm för mig, men jag skulle absolut vara positiv till att testa. För att jag älskar ju numera brynpennor och det är ju så sjukt. Det här året har varit den största skillnaden i vad jag gillar för typet av sminka. Så. Vad sa jag nu då? Det där var 18, då är det dags för 19. Och i lucka nummer 19 så är det en nagelfil. Vore det ens en kalender om jag inte fick en till nagelfil? Måtte det komma en handkräm med, för annars tror jag inte att det är en adventskalender på riktigt. I varenda adventskalender jag fått och i varenda typ så har det varit en handkräm och en nagelfil. Lucka nummer 20. I lucka nummer 20 så är det en facial cream. Det här är dock sensitive facial cream. Jag har inga problem när det är masker och sånt och såna här engångsgrejer. Men jag kan inte bilda mig en åsikt på en ansiktskräm på en användning. Och den här får bakterier i sig samma sekund som jag öppnar den här. Så det här är en engångstur för mig. Vare sig det är mer produkt här i eller inte. Så jag kan inte bilda mig en uppfattning. Och därför är det här lika med ett, alltså ett prov. Jag kan liksom inte. En mask är en sak. Man kan bilda sin åsikt. En dagkräm. Nej. Så den, nej. Det var den första produkten som jag blev sådär. Nej, det är inte okej. Lucka nummer 21. Där i har vi en liten pensel faktiskt. Oh, sweet baby Jesus, vad den här var len. Det är som en liten kabuki. Men alltså, herregud. Jag måste nog absolut testa mer från Dermosil, känner jag. Så, har ni några önskemål, eller framförallt har ni testat mycket från Dermosil? Glöm inte bort att lämna en kommentar vad ni tycker att jag ska testa. För den här var helt sjukt mjuk alltså. Shit. Gud. Sweet baby Jesus. Nu är det lucka nummer 22. Och i den så är det en vitamin E body lotion. Ni vet att jag älskar body lotions. Luktar också som en jävla dröm. I love it. Kommer 100% att använda. Har inte smörjt mig efter duschen faktiskt för att jag var så uppstressad förut. Över någonting. Ni såg min Instagram story kanske. Och så det behöver jag göra innan jag går och lägger mig. Lucka nummer 23. I den så är det... Det är en sån här som man kan fylla med parfym tror jag. Ja, det är det. Men det är ingenting i den nu. Utan man får fylla den själv. Ni hade väl i alla fall kunnat ge mig lite parfym i den. Men det var väl bra. Och i den sista luckan, luckan nummer 24, så är det... Handkrämen! Jag visste att det skulle komma en handkräm. Åh, den här luktar också helt fantastisk. Jag smörjer mig lite med händerna nu då. Jag sparar ändå alla handkrämer för att jag är en som hårdare. Ska vi... den här kändes jättebra. Vad ont det där gjorde. Här, det är här på handleden som jag har ont. Här nere och så.
Den luktade helt fantastiskt, kändes också helt fantastiskt. Ändå en rolig kalender, det måste jag ändå säga. Kul med ett märke som jag inte har testat innan, kul att få testa lite. Men lite tråkig version, två tvålar, två handdukar. Väldigt små tester på ansiktsvården, jag hade gärna sett det lite mer. Hellre då att man höjer prisklassen lite, för det är en väldigt billig kalender. Hellre att man höjer prisklassen lite. Och så får jag lite större prover. Det känner jag ändå. Annars tycker jag att alla som är i de här tuberna är mer än bra storlekar. Fram till den här billiga kalendern. Rolig pensel, pennorna var roliga. Men överlag så hade det varit några saker som man kan ändra på till nästa år. Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jättekul kalender, hoppas ni också tyckte det. Jag ska fortsätta öppna lite fler. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!